Vem är det? Pizza direkt. Ja? Ja, leverans till Karin Bergström. Det måste vara ett missförstånd. Jag har inte beställt några pizzor. Ja, men jag tog själv emot orden så att... Ja, men inte av mig. Det måste vara någon annan som har beställt dem. Ja, men du var inne i butiken. Jag känner ju igen dig. Tar du kort? Det här är spärrat. Helvete. Vad kostar det? 1,7. Tack.